85, 85. Så borde man tänka, är det så rätt bra ut där uppe? Kommer inte en jävel här. 87, 87. Ja, här sitter du och håller mobilen. Jag filmar lite. 78, 78. Trevligt med bilbing och Bäckaskog. 7, enkel 7. Tjugoåtta, 8, Bingo tuta på nummer 28. Jag får ta full bricka istället. Tar vi. Siktar alltid bara in mot det. 65-41, den var alldeles riktig. Var det någon med? En ensam vinnare på två rader. Fortsätter vi med att fylla brickan och det gör vi med 54. 54. Tjugotre. Tvåa, trea. 69. 69. Jag tar den från väg. Det är så rolig alltså. 13, 1, 3. Det brukar jag se när jag kör förbi tätta. 2, 2. 2. 76, 7, 6. 42, 4, 2. 4, 2. Är du nära? Mycket. Jag söker typ 47, 4, 7. 4, 7. Nej. 5 nummer. Ja. 32, 3, 2. 84, 8, 4. 38, 38. 31, 31. 72, 72. 29, 29. 24, 24. Ja, någon ska vinna, ja. Ja, det är inte vi. Nej. 48, 48. Det undrar som det är lättare för dem som har redan har fått bingo, för bingo är på helbricka. Tror du? 53, 53. Säkert någon som kan räkna ut det med någon sannolikhetslära. 8, enkel 8. Jag ska bara lägga upp en sån här skittråkig film med 5 minuter bingo på YouTube. 52, 52. Jag filmar inte dig, så det är ingen som vet vem det är. Nu har jag fattat sig bara 4. 75, 75. 4, enkel 4. Vad är det, 4? 10, 1, 0. Ja, jag tror bara det är pensionärer som vinner. 81, 81. Bingo tutat på 81. Återigen, vi är här för unges. Ja.
äta lite. Äta lite gott. Ta en munk kanske. Ja, vi får nog ta en munk. 69,86. Den var riktig. Där var en till, va?